fan. Berätta istället vad fan som har hänt just nu. Vi går på hållplatsen, vad den nu heter. Då ser vi någon med samma väska, samma ägodelar som vi själva. Jag känner igen den killen alltså. Det var ju ganska spontant att komma hit. Vad känner du? Det var kul. Tanken var att jag skulle överraska. Träffa Lucy först. Ja. Men det där blev ju, det kan inte bli mer spontant. Det är ju säkert som du har sett, bara gå förbi och hälsa inte. Ja, visst är det jävla chans jag hade. Men vem var det du såg först? Var det när jag var på vägen mot dig? Du såg mig före jag tog er. Okej. Du såg inte till Pontus där? Men ni stod och kollade länge så det. Såg ni på riktigt bara? Du kände igen honom? Du, innan jag gick fram, ni måste inse att det var Robin. Ja. Är det några aselugnar? Jag vill inte visa oss först. Jag tänkte att man skulle göra något av det. Okej. Ja, du får berätta vad fan du har gjort egentligen. Jag har alltså nekat i ungefär typ en månads tid att jag inte ska med på den här resan. Ja, det var helt sant. Jag fick beviljad ledighet de 2 första veckorna. Då var tanken att ni skulle åka från början. Sen när ni sa nej men vi åker, så har jag skrivit med Lucy då, den här tjejen som vi ska träffa. Och då skickade hon en screenshot på vad Tim hade sagt. Där, nej men vi åker den 9:e eller så istället. Jag bara, de sa 4:e till mig. Eller första då. Så då fick jag fixa ledighet 2 veckor till. Tänkte jag, men då ska jag överraska dem. Det ska bli en riktig grej. Precis som ni överraskade mig på min examen, så tänkte jag att då fan ska jag ge igen den här gången. Ja, det gjorde du fan. Så jag pratade med Lucy. Kommit överens om allting. Hon bara, hör av dig när du är i närheten. Du kan lämna i väskor och sånt hos mig om du vill. Tänkte jag, nej men jag såg på hon är så bra så jag kan tänka mig. Och inga problem alls när jag skrev till henne. Sen var ju tanken egentligen nu att jag skulle överraska er när vi var på plats. Jag skulle komma med Lucy för att överraska er. Och vad händer då istället Tim? I en stad av 12 miljoner människor så sitter vi på exakt samma Subway någonstans. Det är lite sjukt. Det kan inte bli, egentligen betyder det mer för mig, för det kan inte bli mer spontant än så att man träffas där. Nej, det var inte ens meningen. Nej, det var riktigt spontant. Det är ju häftigare egentligen där ju. Men vad är er känsla då? Ja, helt sjukt alltså. Hur fan får man uppleva det här? Robin! Where are we on the way now? Svenska eller engelska? Swedish. Svenska. I can take it in English. Ja, ska du prata engelska eller ska du prata Swedish. Svenska? You can do it in Swedish if you want. I can do it in Swedish as well. Vi ska alltså till Lucy nu. Ja. Lämna våra väskor, så ska vi besöka ett supermarket. Okay. Good stuff. But where did she went? I don't know. She said she was going to... This way. Vi gick till en fel håll. Ska vi hit? We're going this way, but it's going to be this traffic lights then us. So we can speak English. Let's speak Ukrainish. I don't know that. You know? Hur Dobre. Hur mår du? Kakalaka. Can you say anything else? Små punkulor. Fan. Fan. Små punkulor. I can't say that. Small balls. Spelig, what's a dog? A little dog. Sparven. Sparven. Emils dog. Sparven. Okay, well, For how long have you stayed here now, Lucy? in this place? Yeah, this apartment. This one since February, the end of February. Do you want me to carry anything? No, it's okay. Pontus, hjälper du med min väska? Jag har ju min väska också. Ja, men låt skiten stå här. It's already because I know what time we Ooh. Look at this. So nice, Lucy. It's so small, I'm sorry. Do you have a dog? I wish I had a dog. And it's also not very tiny. Wow. So I wanted to. Awesome. This looks so great. How cool is this? Look in the bathroom and you'll cry. Pontus, where are you? That's huge. It smells like the badhuset. It's bleach. It's chlorine. Chlorine, yeah. Yeah, but it's because I just poured it all over the floor. Okay, yeah. Good. Pontus, where is my delivery guy? Kommer. Den är tung. Jag tänkte att han skulle ställa den ner så 2 gånger, men han tog den. Bra, tack. Like, that's in the water. This is why the floor. Den är tung. Actually, this is Ja. Det var inte mitt fel. Alright, so this is how it works here in Korea. You need to just get one thing and all these side dishes. Yeah. Go on the table. Det här är ju svinkul. I'm so sorry.
This is good. You see, this Ja, just det. This is kimchi, Korean most popular dish, fermented cabbage. Okay. So next one. We'll just, I've already put it in here. Okay. And then now you can do bean sprouts in there. Bean sprouts. Start in the middle. Then go to the left. Then what's next? No. Go to the left. You just get one thing. Okay. And then you can This is for Pontus as well. And go to the left. everyone. For everyone. So you got one dish of this, and then you got one dish of like bean sprouts. And then okay. in the middle, everyone's Okay, then let's have this one in the left. Okay, new one. Pepsi and Cola. Look here. I found the magic box. Let's go. It's gonna be so hard. You show us. It shouldn't be hard. I do. Oh. More. Okay. Go. Okay. It's hard. Let's go. Snaps. You're like a professional barbecuer.